Förväntningarna inför årets säsong är väl att fortsätta på fina spel vi hade förra året och bygga vidare på det. Ingen vill ju göra det sämre än förra året. Det är, det är ju den, den andan som är i truppen i vilket fall. Förra året då, då satte jag ett personligt målrekord så det jag vill göra på den nivån igen. Det är väl att få spela från start minst tre matcher i år och göra så mycket poäng som möjligt. Förra året gjorde jag 15 poäng tror jag och jag försöker slå det i år. Jag brukar inte sätta upp så mycket mål och förväntningar sånt där utan jag försöker ta det som det kommer lite grann men jag hoppas ju självklart att jag får mer speltid än förra året och kanske fyra, fem starter minst. Ni kommer att få se en ny, improved chi en bättre chi Både på plan och utanför plan. De ska väl få se samma gamla Lantt höll jag på att säga. Fast lite mer mål kan jag hoppas på. Ja, de fick ju inte se något mål förra året från mig. Så i år så ska det komma. Det, det är väl mitt löfte.